Ja, ikväll så är det killarna i The Arcs tur att bidraga till detta collage. Välkomna. Tack, tack, tack. Vad är det för någonting ni gör här? Det är festhuset som vi bodde i när vi bodde i Växjö. Så. Allihopa? Nej, det var bara jag, Sylvester och Jeppson. Okej. Okay. Vi andra här, vi är på väg till festhuset då. Så att, de är inne i festhuset. Så att de... Det är fest i festhuset idag. Vi ska gå på den festen. Här kommer jag. Här kommer jag på väg till festhuset. Han ritar en arm också. Woohoo! Tjoho! Men Martin, vad är det här då? Det är någon annan som är på väg med en flaska i handen som ska också gå till festen i festhuset. Jag trodde han var sur för att han inte verkar vara med och kissa eller något. Nej, det är liksom, det markerar vägen vart han ska då. Okej. Okay. Ja, blod. Hörrni, vi återkommer till er om bara en liten stund. Vi ska ta och kolla in bubblarna här i toppen ikväll. De tre låtarna som vi tror kommer komma in på listan genom en snö. Hörru, vad är det här för någonting? Det är grejer som sprutar ut från fönstret. Det är så livat och festligt där. Så att det är bara ballonger och julanger och grejer. Det är vackert. Ola, jag måste fråga dig. Jag hörde att du var stand-in för Jöback på Kristina från Duvemåla. Hur var det? Ja, det var underbart. Du kan se hur det var. För att det var nämligen så att det var på den tiden då de andra grabbarna bodde i det här festhuset. Och då var det alltid väldigt mycket skojigt och sådär. Fast jag var här i Växjö då också. Fast jag hade en sökare. Du ser den här sökaren? Och sen började den pipa ibland. Pip, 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 pip. Och då var jag tvungen, för då var det att Jöback var sjuk, och då var jag tvungen att åka iväg till Malmö som låg här borta. Och nu förstår du det här att, men Jöback, han får plåster på såren för han får också vara med på festen. Titta där, han har röda hundar, stackaren. Men han får vara med på festen och han knyter näven i en segergest för att han är på väg hem och ska ha fest i festhuset med oss där. Men jag får snart vända om, jag har inte märkt den här att pipan har börjat söka. Då blir du vända om till Malmö. Men det var jätteskoj var det. Det låter jättekul. Jag måste passa på att gratulera till de enorma framgångarna. Kolla på det här. På femte plats på albumlistan hittar vi Craig David och Mark Knopfer från Dire Straits ligger på fjärde. Madonna på tredje. Peter Jöback på andra. Och på första plats, det är ju ni. Grattis så jättemycket. Tack ska du ha, Kjella. Hur känns det? Debutplatta och åker rakt upp på första plats. Det känns fantastiskt. Det är ju lite synd om Jöback förstås. Men han ser ut att vara ganska glad än du. Men vad gör man när det händer något sånt här? Ja, vad gör man? Man målar en tavla. Och skrattar sig lycklig över att man får en väldig massa pengar, va? Ja, vi har inte sett några pengar än. Jag vet inte, de kanske lurar oss på pengarna. Det viktiga är att jättemånga människor har vår skiva och kan sitta hemma och lyssna på den och läsa texterna. Hej alla som har vår skiva! Hej, hej! Nu ska vi avsluta, men vi ska få se er på scen med nya singeln Echo Chamber om bara en liten stund. Lycka till! Ha det så bra! Jag lämnar ordet över till Johan.